Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag i alla fall prova påskgodis. Så jag har lite olika saker som jag hittade när jag var på Maxi och jag ska provsmaka det idag. Jag plockade på mig lite godis bland liksom blandgodiset eller plockgodiset som hade med påsken att göra. Jag har en sån här liten påskhare. Skumgummi påskhare. Alltså, det smakar typ som en skumtomte, fast med någon annan smak också. Eller så är det för att det är färgen som lurar en. Eller typ som en sån här skumgummibanan blandat med en skumtomte. Den här får 1 av 5. Inte jättegod. Jag tog såna här ägg. Jag vet inte vad det ska vara för någon smak. Men den ser ut så här i alla fall. Så här ser den ut. Den var god. Det är mjölkchoklad på utsidan. Inuti är det så här, ja men den här vita fyllningen som är kinderägg typ. Blandat med sån här typ Kina puffar eller vad det heter. Den här får 4 av 5. Sen har jag såna här ägg. De fanns i lite olika färger, men jag tror att det är samma innehåll i alla. Så. Okej, det är bara vanlig chokladkräm i typ Nutella. Alltså jag gillar inte fyllningen jättemycket på denna. Det blir typ för mycket chokladsmak. 2 av 5. Sen så har jag såna här små ägg som fanns i olika färger. Jag vet inte om det är olika smak eller om det är samma. Okej, men det är såna med liksom en hård yta och så där choklad inuti. Där var vita, bruna, gula, gröna. Men såna här tycker jag är ganska gott. Skulle säga 3 av 5. De är liksom ganska nice att sitta och knapa på. Sen var det stora också. Jag vet inte om det är samma. Bara att det är storleken som är annorlunda. Okej, de var exakt samma. Sen så har jag en påse med såna här. Jag tyckte det stod bäst före 27 februari 2020, men det stod 2022. Bara vad fan har de redan gått ut, men nej. Smakar en vit. Nej men usch. Alltså den var fan inte god. Som att tugga på typ, inte socker, men någon konstgjord sockergrejs. Skitäcklig. Undrar om det är någon annan smak på. Vi provar en orange också. Okej, så den hade en annan smak. Den vita smakade bara konstgjort. Den här smakade konstgjort med en hint av apelsin. Vi har en rosa. Ja, den här smakar sött, konstgjort och jag vet inte riktigt. Någon jordgubbsmak kanske. Där är en grön också.
Och denna smakade jättesött tuggummi med typ pigelinsmak. De där äggen var ingen höjdare. De var faktiskt inte alls goda. Den godaste smaken av alla, då var det fyra sorterna. Det var den gröna. Den smakade godast, men den var inte god. De får 1 av 5. Vi har någonting från Lindt. Lindt blandade, oemotståndligt krämig, blandade chokladägg med en len och krämig fyllning. Såna här. Jag vet inte om det är olika smak i dem, eller om det bara är olika färger på äggen. Men vi har en blå. Alltså jag tycker om att öppna dem så att man liksom inte tar sönder den här lilla förpackningen de ligger i. Oj. Vad är det här för smak? Det smakar typ lite kaffe. Eller? Om jag ska jämföra de här mot de här lite mer budgetäggen. Så fyllningen i de här var inte så goda. Men fyllningen i de här Lindt, eller i alla fall den här blåa, var mycket godare. Men chokladet runt om på dessa är godare än chokladet runt om på dessa från Lindt. Vi provar en röd och ser om det är samma. Nej, det här var en annan. Det här är typ 2 fyllningar i. Det är någon lite mer krämig typ. Eller är det jag som har slickat på det? Det smakar som det typ är lite cola i denna. Den var jättemycket godare än den blåa. Men då borde det vara olika smaker på dem ju. Om inte jag inbillar mig. Vi provar den guldiga också. Ooh, vit choklad. Kolla, en vit. Mm. Alltså jag älskar vit choklad, det är min favorit. Fyllningen som är i smakar precis som, jag vet inte om den här godissorten finns med, men förr när jag var liten så fanns det typ så här glassar som var typ i vit choklad, fast de var liksom färgade som glassar, som en glassstrut med kulor i. Ja, alltså jag har inte sett sådana på flera år, men jag tyckte om sådana när jag var liten, och den här fyllningen i smakar precis som de glassarna. Okej. Så om jag ska betygsätta de här Lindt påskäggen. Första plats får den guldiga med vit choklad. Bara för att jag gillar vit choklad mest. Så de får 5 av 5. Sen så kommer de röda. För att det är jävligt gott med så här kolafyllning. Och de får 4 av 5. Och sen de blåa med den där lite typ kaffefyllningen. Smakar lite kaffe. De får 2 av 5. För de var inte så jättegoda. Vi har något annat från Lindt också som ser ut så här. Chocolate carrots. Så här ser de ut. Söta. Jag tror att det är bara choklad på en pinne. Så. Så man ska typ sitta och suga på dessa eller? Jag vet inte. Jag biter av en bit. Det är ju gott choklad, det är ju liksom Lindt choklad och det är ju, det brukar vara gott. Nej men alltså den här var helt okej, det är liksom, det är choklad på en pinne. Det är ju inte jättespännande. Men, alltså jag gillar choklad. Typ all choklad är god. Den här får väl 4 av 5. Vi har en sak som jag är sjukt taggad på att prova. Och det är de här Marabou Oreo Eggs. Som ligger i en liten sån här äggförpackning. De här ser ju sjukt goda ut. Så här. Man fick med skedar också, det trodde jag inte. Jag tvingade Sebbe att springa och hämta en sked till mig, men det hade inte behövts. Då tar vi ett ägg.
Så här ser den ut när den är nyöppnad. Man ska ju äta den med en sked, men jag vet inte. Avlägsna folie. Ta av locket, njut av ägget med sked. Så man ska ta av... Hur fan tar man av locket då? Så. Gott choklad. Alltså jag gillar så här choklad som smakar lite billigt. Typ så choklad som brukar vara i juladventskalendrar. Chokladkalendrar. Typ sån choklad tycker jag är god. Detta smakar lite som det. Då ska vi smaka den här krämen inuti. Det var ändå gott. Jag kan tänka mig att det är gott att blanda. Så lite choklad. Och lite som här. Ja. De här var faktiskt riktigt goda. De får 5 av 5 av mig. Sen så har jag en annan grej här från Lindt. Såna här ägg. Lindt Double Milk. Mjölkchoklad med krämig mjölkfyllning. Vi ser om det är samma smak på dessa. För det är tre olika färger. Så vi börjar med en blå. Det står Double Milk på den. Oh. Det är som ett... Kinderchoklad. Mjölkchoklad runt och sen sån här vit grejs i mitten. Alltså de var goda. Ett kinderchoklad är lite godare. Ett kinderchoklad hade fått 5 av 5. Den här får 4 av 5. Jag öppnar en grön också för att se om det är så att det är samma i alla. Med dessa äggen så var det bara färgen på förpackningen som var annorlunda. Det var ingen annan smak i ägget. Det var faktiskt allt påskgodis som jag har. Men allt som allt så var det ganska positivt. Det mesta var gott liksom. Förutom de där hemska, jättesöta sockeräggen. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Lämna gärna en kommentar innan ni lämnar denna videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå!